All right, då står vi här på Alby och det är nämligen så att jag ska få visa mitt Alby med självaste Malin Ros. Och det är mycket värme, det är mycket kärlek här, även fast det är grått och trist och det snart börjar regna så känns det ändå så jättekul att få visa er mitt Dogges Alby. Det här är dogge får man ju yes, ändå säga. Absolut, alltså, här är hjärtat och här är mitt hjärta. Alby betyder mitt hjärta på arabiska. Men det är ju ett helvete att intervjua dig det märker jag redan för det kommer fram folk hela tiden och det är tjäna Dogge”. Ja det är mycket folk som vill hälsa, ta kurs, skriva autografer eller bara lämna någon kommentar. Så det är roligt. De fyller mig med, med energi och kärlek så att jag blir varm och kan gå ut i världen och leverera. Och nu ska du alltså visa ditt album yes. för mig. Vad ska vi få se? då? Jag tänkte att vi ska visa där jag växte upp, mitt hus där jag kommer ifrån, där jag är fostrad och uppvuxen. Och sen tänkte jag visa min skola och sen också fängelset som finns här bakom hörnet i Botkyrka som inte så många vet om där jag satt inlåst eh, på 90-talet. Oj, ja, det blir spännande, spännande detta. Wow. <laughs> vi drar? Yes, Vi ja. drar! Okej, okay, Malin. Nu har vi kommit fram till Romansbacken 27 där jag är fostrad, född och uppvuxen. Och här levde jag mina första 25 år hela livet ända fram tills jag blev 25. Då flyttade jag härifrån, bara till gatan längst ner. Och här brukar tjejerna vänta på mig och, tills jag skulle komma hem och fråga min mamma. Har doggi kommit? Har doggi kommit? Och eh, på taket brukar de tuffa killarna hänga. Nu är vi här på Albyskolan. Det var här allting startade 1988 med The Latin Kings. Här hängde vi i här skrev vi rhymes och raps i källaren och startade vår grupp The Latin Kings. Men tyvärr så är det bara en grusplätt idag de har rivit skolan och flyttat alla elever till Grindtorpsskolan. Men det här, det var starten för svensk rap. Yes! Då har vi kommit fram till Asptunaanstalten. Här jag satt jag inlåst på 90-talet 90 för gamla synder. Och jag brukar säga att Alla människor har problem i livet. Jag hade lite problem och var lite busig då. Och den som inte har problem får kasta första stenen på mig. Men här satt jag i alla fall inlåst i en månad och jag kom ut den 23 juni. och Det var då jag träffade min fru. också samma datum så att Från allt negativa blev det nånting positivt. Så jag är glad att jag fick gå igenom den här tiden på något sätt ändå. För man lär sig liksom hela livet av allt. Och jag är glad för denna guidade tur. Tack. spännande det var Dogge. Tack, ska du ha. Tack så mycket att ni vill följa med mig på den här guidade turen och hoppas att det har gett någonting. Absolut. Men du jag tänkte på en sak. Mm. När du då gick på Albergsskolan och ni ja. startade Latin Kings och ja. det här. Det var den hårdaste hiphopparen i Sverige. Mm. Om någon hade sagt till dig då att du en dag skulle vara med i Körslaget i TV4, vad hade du sagt då? Ja, det hade jag ju kanske aldrig trott på riktigt då. Så där. men Samtidigt hade jag tyckt att det skulle vara roligt. Liksom. För man, drömmen är ju ändå att hålla på med kultur och, och musik och få stå på scen och dela med sig av sitt hjärta till allmänheten. Det är ju det som jag vill. Liksom. Det är det som är min grej. Att sprida glädje och ge glädje till människor så att de för ett litet tag glömmer bort sina problem. Så hur ska du vinna körslaget? Hur jag ska vinna körslaget? Det har jag ingen aning om. Jag vågar inte ens tänka på det. Alltså, jag kommer göra mitt bästa och mitt yttersta för att leverera så bra som bara jag kan. Och jag hoppas att det räcker en lång väg i alla fall. Tänkte du skulle få avsluta, dagen med Det. att sjunga den här första låten som blev lite ditt genombrott som Dogge, Dogge lite får man säga. Den när du gick i skolan. När jag i var åtta år, sju år, och min lärare gav Nordsjötorsken till mig. Och då sjunger jag ju, den gick ju så här. En äkta Nordsjötorsk jag är född någonstans vid skär. Faderullan, lei faderullan, lei Faderullan, rullan, lej Bland torskar är jag bara och hundratusen barn jag har Faderullan-lej, faderullan-lej, faderullan-rullan-lej Jag akta mig för sill för alla ville äta mig Faderullan-lej, faderullan-lej, faderullan-rullan-lej Hej! Dogge lite på Expressen TV. Och Tack för att ni har tittat på mig och följt med mig på min lilla rundvandring i Alby. Alright, ses! Bow!